Det på? Ja. Igår så fick du en fråga om vem du tyckte var snyggast. Då sa du Ida. Mm. Känner du att det är någonting mer mellan dig och Ida? Hon är attraktiv, det är hon. Du är ju som en syster, så att det kändes ju bara... Alltså Ida är ju, jag tycker... Ja, alltså det är inte det jag menar. Jag menar liksom, jag tror att det är något mer mellan dig och Ida. Inte vad jag har fått för vibbar av henne, men man vet aldrig. Jag förstår mig inte på sånt där, vet du. Jag kan inte läsa för en timme. Ida, ja. Hon är ju den skönheten på det här stället. Det är hon. Men hennes liv är ju så mycket annorlunda. Hon lever ju det livet jag har levat väldigt länge. Jag hade kunnat tänka mig att gå på en dejt med henne. Det hade jag. Men hon har så mycket planer i sitt liv så att jag vet inte hur det ska funka. Jag vill liksom veta vad DK känner kring Ida. För jag vet att Ida inte gillar honom. Eller det hon har sagt till mig i alla fall. Och det känns som att innan det går liksom så pass långt att någon börjar gilla honom för mycket. För att jag liksom vill inte att någon ska bli sårad. Det är alltså det värsta som finns. Men är det bara vad hon känner som är viktigt? Fattar du vad jag menar? Nej. Ja, Dessis frågar ju massa om Ida helt plötsligt. Det förstod jag inte riktigt varför, men jag var väl inte så jävla bra på käringar så jag vet inte hur det funkar riktigt. Det är som är grejen.